transporten är på. Men man kan ju undra lite hur pappa tänker när han ställer sin moppe precis framför transporten. Så kanske, hur gör man nu då? Vet du varför pappa har skaffat en moppe? Varför han har skaffat en moppe? Eller skaffat och skaffat, han har fått den. Nej, jag minns inte hur det var. Nej, det är när han ska köra hö. Ja. Så kan han bara ta med den med traktorn, så kan han åka hem på den och äta mat och sådär. Alltså det är faktiskt ingen dum idé. Jag vet. Jag men han har sett väldigt lustig ut när han har kört runt på sin moppe, för han har haft ridhjälm på sig. Alltså jag känner, jag måste ju få låna den här och åka lite, för jag har typ aldrig knappt åkt moppe i hela mitt liv, tror jag. Nej, typ inte jag heller, och jag är livrädd när jag gör det, för Samuel har också en moppe. Alltså ja. Det är kul att gubbarna skaffar moppen när de är 30 och 60 plus. Ja, liksom. Ja. Men det är då man skaffar det tydligen numera. Ja. Dags att fixa mat, och jag insåg att vi inte sagt hej. Så hej och välkomna till en ny vlogg här på vår kanal. Halli hallå, nu är det dags igen för en ny video. Jajamän, och vad står på schemat idag då, Emma? Vi ska byta hästar med varandra. Det ska bli kul faktiskt. Jag har ju ridit Pebban lite grann. Efter att hon... Eller vänta, har jag det? Nej, du har... Nej, jag har inte ridit henne någonting, kommer jag på. Nej, jag tror inte du har ridit henne någonting nu efter att hon skadade sig. Nej, så det blir tiden. Kul. Det är verkligen på tiden. Och det ska bli kul att rida Fokus också. Ja. Förra gången jag gjorde det så kändes det superbra. Men nu var ju det ett litet tag sedan, för jag har ju ridit ja, men bara Pebban. Exakt. Så det är dags. Men det är så nyttigt att byta hästar ibland, för att jag menar, ja men vi trivs ju bäst på respektive häst liksom. Emma på Bella och Pebban, jag på Fokus och Taget, nu rids ju inte längre, men och då är det så bra att ibland få lite inputs om, ja men vad man gör rätt, vad man gör fel, vad som har utvecklats sen sist. Det är nästan, vi är lite som varandras facit blir det ju på ett sätt. Ja, varandras, vad ska man säga, input. Lärare. Ja, faktiskt. Ja, eller hur? Så det ska bli jättekul, vi ska rida dressyr idag. Ja. Så jag ser fram emot det. Och kolla här då. Vår nya kamera kom hit. Det är en Sony ZV1 tror jag den heter. Kan ju då skriva namnet här nedan om det är så att jag har fel. Men så här ser den ut. Den har ett litet puffskydd och inbyggd mikrofon. Så att nu är det första vloggen med den. Så vi får lite testa och utvärdera och se hur det är. Men hittills är jag väldigt nöjd, för jag märker att autofokusen är mycket snabbare på den här än på våran Canon G7X som vi hade förut. Den gillade jag faktiskt inte alls, om jag ska vara helt ärlig. Jag är ju lite petig kanske, men det känns väldigt gött, så nu äntligen kan vi vlogga utan något annat än mobil. Yay. Eller med något annat än mobil. Ja, vi får se om vi får med oss den till GHS. Mm. Vi har, det är ju väskförbud och sådär. Så vi får se om det blir med mobil eller om det blir med vår fantastiska nya lilla kamera. Ja, men du ska bara veta hur klar bild det är. Så man ser alla så här mina pormaskar och sådär. Nej, du ser väldigt fin ut. Ja, men tack. Det var ju skönt att höra. Hallå grabbar. Är ni och beta lite? Är du taggad på att äta en morot, Tage? Du ska få komma in lite senare sen. Men du får såklart en morot nu med. Kolla. Varsågod. Gott. Och kolla vem som kommer i superspeed här då. Hej! Ska jag rida dig idag? Vi är i stallet tidigt idag. Vi brukar ju oftast börja våra morgnar med att träna på gym. Men idag blev det stallet före gymmet. Vi ska hinna rida innan det harvas i ridhuset. Du Jespi. Du, är det något särskilt jag ska träna på idag eller tänka på eller någonting? Nej, egentligen inte. Nej. Jag tror det går att rida dig ganska så som vanligt. Jag ska inte riktigt kanske
ja, men rida lika intensivt som innan skadan. Nej, men ungefär bara kanske lite kortare pass, eller? Ja, precis. Ska du rida typ skänkelvikningar och skolor, samling, så gör det lite kortare stunder helt enkelt. Ja, och du får gärna träna lite skänkelvikningar med min häst idag då. Ja, men det är planen. Mm, det ska jag göra. Så får Matte träna lite på dig. Du är ju duktig på det. Jag är jätteduktig. Det är alltid skönt om man själv är lite mindre bra, eller om man sitter på en häst som är lite mindre bra på någonting. Så är det bra att rida någon annan häst som är bättre på de grejerna. Och vi har pratat lite om det här i podden, men jag tycker det ska bli väldigt roligt att rida Lille Fokus. För jag har ju gjort det väldigt sporadiskt. Och senast var väl typ någon månad sen kanske. Ja, men typ. Ja. Det var ju strax efter att vi kom hem från Thailand. Ja, och då hade jag ju inte ridit överhuvudtaget på jättelänge, eftersom Pebban och Bella var skadade. Så jag var ju som ett blankt papper när jag satt upp på honom då. Och det gick så himla bra. Jag sa att det var det bästa passet vi någonsin har ridit tillsammans. Men nu är jag ju lite mer färgad igen av min kära Pebba då. Så då får jag se ifall jag tycker att det känns lika lätt idag. Det kan ju hända att du hade en väldigt bra dag då också, Gubbe. Man kan säga att Fokus, han är ju lite mer... Han är som dig, han är lite upp och ner i sitt humör. Jaha, eller så här, hur han känns. Medan jag och Pebban, vi är ju lite mer så här. Så vi får se, men det ska bli väldigt roligt i alla fall. De är ju extremt olika varandra på rida. Vill inte du stå still nu, lilla gubben? Så det ska bli kul. Rida lite på dig. Det var ju typ, ja, men knappt ett år sedan så tävlade jag i Fokus i dressyr en gång. Vi startade med Foseet och det gick, han var helt tokig på den tävlingen. Det var väldigt roligt, men du var lite tokig. Och vi fick ändå rätt så bra procent med tanke på hur tokig han var. Ja, verkligen. Så det var roligt. Jag kan absolut tänka mig att starta honom någon mer gång i dressyrarna. Det är bara att ta dem. Då är vi framme på ridhuset och ska strax sitta upp, men innan vi gör det så tänkte vi ta och visa en grej. Och det är att vi håller på och testar Rides stigbyglar på hästarna nu. Det är så spännande, vi har fått hem både till Fokus och till Pebban. Fokus har silvriga, jättebra säkerhetsstigbyglar som fälls ut hela vägen så att det inte finns någon liten platta här. Ibland kan det ju vara som en liten pigg som sticker upp här, men nu finns det inget sånt. Superbra greppare, och det som är speciellt med de här är att du kan ställa in dem så att det ska passa din egna kropp optimalt. Så det är superspännande. Vi har haft ett litet digitalt möte och fått spänt in de här. Sen så går det såklart att göra själv också. Man kan ju testa sig fram och se vad som passar den bäst. Men ja, det ska bli skitkul att testa. Full utvärdering kommer, men första intryck, väldigt nöjd. Då håller jag på och värmer upp Fokus, och det som jag brukar tänka på när jag värmer upp honom, det är liksom fram, fram, fram. Han ska vara framme för skänken, han ska ta den både framåt och han ska ta den åt sidan. Och om han inte gör det så får jag korrigera honom, och jag tycker att
Det brukar funka väldigt bra, för när det väl har kommit loss så är han väldigt fin sin. Och jag känner nu, han är ingen häst som har lätt av naturen att gå åt sidan. Men just nu, jag tycker han känns väldigt mjuk och fin. Väldigt framme, väldigt fräsch, gjorde jättefina öppner nu. Så jag tänker att nu får han en skrittpaus som beröm. Och sen så ska jag försöka mig på lite sluter istället. Innan vi typ går över på lite galopp och sådär. Men det känns väldigt bra får jag säga. Det går vi. Tycker jag hon ser väldigt fin ut här i hög galopp. Och det som jag brukar tänka på när, eller vi ska tänka på när vi galopperar Pebban, det är att få upp stödet på vänstertygen nu när de går i höger varv. Att man verkligen får upp stödet på yttertygel. Höger varv är det lättare att få ihop henne i. I vänster varv så faller hon lättare isär. Blir lätt lite öppen i formen, men höger varv brukar hon oftast gå bra i. Duktig tjej! Jättefin! Superfin! Höger till vänster är lätt.
fortfarande. Så tänk lite elektrisk rumpa. Ha honom rakställd. Bara flytta pyttelite från vänsterskinken. Bra, jättefint. Och så nu så behöver du flytta honom lite för högerskinken. Tänk att du har honom så rak som möjligt och lätt hab. Lätt. Jättebra. Bra galopp där. Bra. Var det rent? Ja, det var rent. Han blev nog bara pyttelite sur. Och så får jag ihop honom, flytta lite på högerskinken, rak häst, mjuk, bra! Ja men det var riktigt kul att rida idag och jag tackar så mycket för hjälpen för att Pebban, hon känns ju otrolig i höger varv. Men i vänster varv är det mycket svårare, men sen när man väl får till det, då är hon jättefin där också. Ja, när man får till det så är hon nästan bättre i vänster varv än i höger varv, men det krävs lite jobb för att komma dit. Ja, och lite teknik också, för att jag menar, det blir lätt så, hon vill ju inte riktigt ställa igenom i vänstersidan och bli lite liksom stark åt det hållet. Ställa gärna lite utåt. Ja. Och då blir det ju så himla lätt att man bara vill ta i vänstertygeln och dra den lite bakåt för att ställa henne. Men gör jag bara det, ja men då tappar hon ju allting. Hon tappar takt, hon tappar tempo, hon rinner iväg. Alltså det blir liksom inget bra. Så därför krävs det lite tekniskt för att få ihop henne ordentligt. Precis, men sen så det roliga att det handlar absolut inte om att hon saknar styrka. För det kan göra galopppiruetter i både höger och vänster varv även nu efter skadan, utan det är så här att ja men det är så att hela paketet ska hålla ihop sig, och just nu så känns det som om det mesta är med, men hon blir gärna lite öppen i formen. Ja, men jag vet också om att det kommer och vi kör inte på några genvägar utan vi jobbar på helt enkelt, men jag tyckte hon såg jättefin ut. Ja men det kändes riktigt bra och jag filmade typ inte så mycket när jag red skänkelvikningar, för det gjorde jag i slutet. Men och öppnade och slutet, då gjorde jag så att jag gjorde öppna längs långsida skänkelvikning och så öppna längs andra långsida skänkelvikning, och det kändes riktigt bra faktiskt. Ja, har du fått in lite känsla nu kanske att ta med på honom? Jag tror det. Ja, det är bra, men jag tyckte han kändes jättefin också när jag gjorde ja men skänkelvikningar och öppnade och slutet. Jag skulle säga att ja men kanske både det som jag har svårast för personligen, det är att rida sluter. Jag är mer en öppna person, för jag tycker det känns mer naturligt och lätt att flytta framdelen än vad det är att flytta bakdelen. Så han gjorde bra sluter, men de blev inte lika tvära som öppnerna. Nej. Kan man säga. Och skänkelvikningar gjorde han också bra. Jag tycker det är trevligt om man har hästar som är lite svåra att rida skänkelvikningar på. Att du kommer ur ett hörn, eller vad man ska säga, du vänder liksom lite tidigare på kortsidan. Att du har en bra trav och sen så gör du som en liten hörnpassering, fast du liksom bara får med hästen ut så att den ska till spåret, så som jag gjorde på honom förut. Så du gör som en liten hörnlinje eller? Ja, som en hörnlinje, och sen så behöver inte det vara någon perfekt skänkevikning. Det gör inte mycket om bogen går lite före till exempel. Bara hästen tar in skänken. Och det tycker jag är en väldigt trevlig övning att göra, kanske framförallt i början av ridpassen. Det är jättebra. Och det är det jag tycker är lite jobbigt, för vi ska starta lätt A3 och då ska man komma tvärtom, att man gör skänkelvikning på en diagonal. Så man rider, gör en hörnpassering och sen ska man göra skänkelvikning in mot mitten liksom. Och det tycker jag, det har han mycket svårare för. Ja. Det känns mer naturligt att göra det ut mot spåret än in från spåret liksom. Precis. Men det är bara att kämpa vidare och jag tycker ni var jätteduktiga idag. Ja men det var riktigt roligt, även om jag har ridit Pebba nu. Så kände jag fortfarande att jag och Fokus, vi var bra kompisar, var bra. Och det kändes som vi har fått en bättre kommunikation, jag och han. Det är bra. Så det var väldigt roligt att rida dig idag, gubben. Jag som tänkte skrämma dig. Nej, jag såg att dörren stängdes.
Fick du en trevlig åktur? Ja, det var stabilt kört. Jag är ju en sån otroligt stabil förare. Ja, speciellt när du backar i så här 20, eller det är ju så fort kanske man inte ens backar. Nej. Jo. Eller? Jag vet inte. Nu tror jag att den här inte har. Du är duktig, gumman. Ja, men ibland så vill det sig inte. Men det jag kan säga, det var, krävdes en jävla precision att backa in här nu när pappas moppe står där och så här. Det är inte mycket plats jag har att röra mig med. Nej, pappa har ju, ja men det är gafflar och balgripen till traktorn. Där är våran balpress och sen så har vi moppen som står här. Jag kan säga att det var tillräckligt bra när de där gafflarna låg där. Ja. Nu när moppen är här också. Taggis! Hur kommer? Alltså kolla vad tjock svans han har fått. Hej! Namnam. Den här Majan vägrar komma in idag. Hon är alldeles tokig. Jag försökte. Kan vi se vad som händer om? Hanna! Men Peppa, jag har inget mer. Men vad gör ni? Peppa, du, eller Bella, du ska kanske inte springa så mycket heller. Nej, vet du vad, Emma? Vi skiter i henne. Vi går in och myser med taggen istället. Det får bli enbart taggemys. Japp. Så lugnar du ner dig. Nej men alltså planen var ju att Bella och Tage skulle få mysa lite tillsammans och att vi skulle ta hand om båda två. Nu blir det bara dig, Tage, för tant Bella, hon vill inte hänga med in. Nej, men då får du full uppmärksamhet och det är inte dig emot, va? Nej, det är det verkligen inte. Det är ju jättemysigt killen. Han är så himla fluffig och god nu också. Ja, vad var du slickar på mig då? Han har fått lite müsli. Det är jättegott, tycker han. Pits inte. Du är galet fluffig, Tage. Ja. Han har aldrig någonsin varit så här fluffig förut. Men vi har ju också andra sidan typ halvklippt honom alla tidigare vintrar, va? Jajamän. Nu är första året som helpensionär. Då är det liksom let the hair flow som gäller. Och det är så mysigt. Det är det verkligen. Men också så har vi typ inte kunnat ha. För jag har tänkt att vi ska kunna ha dem utan täcke en del. Men det har ju typ varit nederbörd varenda dag och då känner jag att jag ändå vill ha ett litet täcke på honom. Ja, han är ju lite känslig, vår lilla farbror, så han gillar inte det. Nej. Men också, vi måste få fram vår Furminator, Anna. Ja, jag vet, jag ska ta upp den i källaren. Det behövs nu, för Bella har också börjat fälla. Pebba har börjat fälla lite också, tror jag. Ja, men det börjar ju nu. Jag menar, vi är ändå i slutet av februari, så våren kommer ju snart. Eller hur? Och Fokus, han är ju den som är segast av våra hästar på att fälla. Ja. Så det blir väl typ juni eller något då, för typ. Hans del. Lukta. Han har använt den handduken på Pebba förut. Ja. Hon luktar gött, Pebba. Hon luktar så jävla gött. Han bara... Ja, du är riktigt... Vill du lite till? Oj, det riktar lite i den. Behöver du lägga tid på dig? Nu då? Du är riktig tjejtjus, är du va, Tage? Oj. Du är charmig. Mycket. Oj, vilken fart. Hej då, Tage. Vad är du med för mig? Alltså, jag älskar att Tage har en gräsfläck på ena hållet. Det fick inte vi bort. Nej. Hej då, gubben. Hej då. Puss, puss. Jag har lite luft. Ja, men det var det för den här dagen. Det har varit en jättehärlig dag. Jättehärlig. Ja, men tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera på kanalen så missar ni inga videor. Och missa heller inte vår podd som heter Systrarna Älvstrands hästpodd. Och där finns i alla poddappar. Och vi har precis släppt ett Q&A-avsnitt där till exempel. Så ni får jättegärna gå in och lyssna på det. Ha det bäst, hörni, så syns vi snart igen. Det gör vi. Hej då. Hej då.